Ja. Vad fan ser ut som du filmar det här ute? Nej, det är mer. Jaha, vad gör du idag Tommy? Nej, idag ska vi montera en glowstrip i en, fan är det för bil? Hyundai Genesis. Yes. En redig sportbil. Jo men. Så, en glowstrip är en sån här liten strippa man sätter. Och hela den lyser ju. Så... Vi har börjat riva ner instrumentpanelen, höll jag på att säga, men handskfacket här. Se hur långt vi tar oss in här. Ser ju ingenting, så jag har aldrig skruvat med en sån här bil heller. Så rätt som där får jag allting in i näven. Jag tror fan jag måste göra det utifrån. Jag tror den sitter där inne. Synd att det är så satans kallt ute bara. Ja, lite lovan. Ja, det är skärmen som lovan. Jaha. Men då ser man inget. Nej. Jaha, hur får man låsa den här lampan då? Det går inte på en sån här modell. Nu fått ut lampan, tänkte vi skulle ta ström ifrån denna, för den här lyser ju bara när tändningen är påslagen. Hoppas jag. Fan, ska jag se dig? Kan du dra igång bilen den bara? Liten snabbis. Den lyser. Där skit sig den planen. Den slocknar ju när man stänger här. Aha. Också. Nu funderar han. Vi kommer tillbaks. Ja, vad säger du Tommy? Har du tänkt lite nu? Kommer fram till något? Ja, just det. Ja, jag har kommit fram till att det är ström på den gröna kabeln. När bilen är igång. Den grå är bara till strömbrytaren för handskfacket. Så även att den är stängd så är det fortfarande ström på den gröna. Så då sätter vi plussen på den här driven. Drivens plus här sätter vi på den gröna och så gjorde vi den någon annanstans i chassit här bara. Så kommer glowstripen bara lysa när tändningen är tillslagen. Snyggt. Ska jag montera av lite kåpor här bara. Eller demontera heter det ju. Vi filmar då. Ja, jag bara visa. Dra in den här änden bakom den här kåpan här. Så drar vi ström därifrån till den lampan med driven sen. Och den här är ju smidig att montera. Den är ju jättetunn så då bara trycker man in den. Finns det en springa så går den högst roligt in där. Gör man bara så här. Så kom in. Kamera crew här, ägaren till bilen. Tjena. Får fortsätta att filma lite. Kommer bli porrigt det här för dig sen. När du sitter och kör nattetid och kommer titta mer på de här än vägarna. Mm. Var hamnar du då? I diket. Det är ju inte bra. Nej, men jag tror det kommer att bli snyggt faktiskt.
Ja, vi fortsätter väl att dra lite här så återkommer vi när vi kommer lite längre. Har vi kommit så här långt? Sen upp runt över stereo. På den sidan. Nu ska vi runt mätarhuset där uppe på. Till och med nybörjare kan det här. Nybörjare har många års erfarenhet och meka med bilarna. Ja. Vad är det här då? Påhälsning från rymden? Ja, det är, jag har ju en rätt stor YouTube-kanal så det är när jag spelar in mina filmer. Nej, men du måste ju börja med YouTube. Det du skickade på Snap härom veckorna var ju kanonbra. Ja. Ja, vi hoppar tillbaka sen igen. Nu har vi dragit den hela vägen över på den sidan. Vi bara gömma änden, eventuellt gå in i dörren. En LED-stripe till, glowstrip menar jag. Nu har jag gömt driven här inne. Dragit den hit. Ska koppla den där. Dra tillbaka jorden. Och försöker sätta den, ja, någonstans där vi kan hitta jord. Återkommer. Smygfilmar du? Ja. Ja, och därpå skruvar ihop panelen här igen. Har fått hit pluskabeln i lampan. Jag bara dra jorden. Och skruva tillbaka alla skruvar i halsbacken. Fan, du ser gro ut alltså. Har du börjat träna? Ja, det är för att jag har två tjocka tröjor på mig. Jaha, nu är vi klara på den sidan. Är det Tommy Boy här? Vad är det du gör nu, Tommy? Vi gömmer andra änden av strippan. Jävlar vad hård den har blivit i kylan. Ja, för de som inte vet så är det jävligt kallt här, 8 grader någonting. Vintern är på väg. Känns som minus 8. Ja. Skruva ut det här. För fan, inte kört manuellt på. Nej, det är automat. Manuellt är för fan att. Tommy, du ska ha en bilmekaniker men du ser inte att det är en automatare. Jag har ju fan inte kollat på spaken. Ja, tyvärr är det ju ljust här så man ser ju inte resultatet. Men här ser man att det glöder lite. Oj, jävlar vad den går. Vad var det? 303 häst. 303, ja. Precis. Ja, det är tre, de lär jävla stor effekt. De extra tre där. Det är alltså en 3,8 liters V6. Ja, får vi se. Nu ska vi backa ut på en stor väg. Se om vi klarar oss.
kom en buss. Jävla känslig på gasen. Ja, men... det är inte som kärlek. Filosofiskt att säga annars då? Nej. Det är skit med det. Stänger vi av bara tills den blir lite varm i motorn. Så det var lite throwback här, jag tänkte att det snart smäller. Ja, vi klarar oss, det var skönt.